Detta är berättelsen om Susie, en splitterny, underbar liten bil. Susie stod i en bilaffär och kastade längtansfulla blickar på folk som gick förbi på gatan. En dag fångade hennes glänsande kylargrill blicken från en prydlig och välklädd ung man. Åh, det blev kärlek i första ögonkastet. Här har vi en snygging. Ja, det är den snyggaste bil som kan fås för pengar. Den kommer att passa er precis. Om min herre bara vill sätta en liten namnteckning på pappret här. Ja, så enkelt var det. Susie hade fått en köpare. Åh, vad hon kände sig lycklig när hon fick rulla ut på gatan. När hon småningom kom fram till en huvudled förstod hon att här gällde det att passa sig noga. Men hon hade snabb uppfattningsförmåga och lärde sig mycket fort att klara sig. Susie älskade parkeringsplatser där hon kunde träffa en mängd snygga bilar. Hon blev faktiskt riktigt god vän både med brålåk och med värdiga representationsvagnar. På parkeringsplatser kan man få fina kontakter. Hoppsan, oj oj, förlåt. Men när dagen är slut känns det skönt att vara hemma i sitt eget lilla garage. Och koppla av och låta däcken svalna. Men allt eftersom tiden gick slukade Susie allt flera mil och började tackla av. Lackeringen började flagna. Och med karburatorn var det lite si och så. Hennes uppfattningsförmåga hade också börjat trubbas av. Hej! Ur vägen där! Stick iväg! Susie var helt enkelt nedsliten och måste få en grundlig översyn. Ja, bilen är i dålig kondis, grabben. Vad det behöver är en fullständig renovering. Nej, nej. Vad jag behöver är en helt ny bil. Ni har världens finaste bilar som vi nästan skänker bort. Vi är inte kloka egentligen. Vad ska det bli av, lilla Susie? Ingen människa vill ha en utsliten gammal kärra. Skrotet där. Bakgator och mörka gränder. Susie befann sig på glid. Hon lämnades ut i kylan. Hon var illa medfaren och vanskött. Snart förlorade hon all sin självrespekt. Och sjönk allt djupare ner i sin egen beklagansvärda tillvaro.
En natt, när hon stod ensam på en mörk gata, steg en okänd man fram ur skuggorna. Susis olja stelnade av skräck. Susi hade blivit stulen! Anrop bil 47, se upp, stulen bil, cabriolet, särskilda kännetecken, fyra hjul, ratt, registreringsnummer. Nu var slutet nära. Nu var hon bara ett gammalt bilvrak som fördes bort till skrotupplaget. Susi hade nått slutet av vägen. Farbror, vad ska farbror ha för den här gamla skrothögen? 150 bagis. Ah, ja visst, jag har bara 75. Okej, ta henne gosse, hon är din. Kylaren fixades, karosseriet putsades, motorn grejades. Susi togs isär och sattes ihop på nytt. Och därefter kände hon sig 10 000 mil yngre. Hurra! Det var ett underverk som hade hänt, och ingen var så glad åt det som Susi, den lilla bilen själv.